Ja, god dagens. Välkommen. Mossa på er alla människobarn. Så sitter vi här igen och jag ska bara bli lite grann med i bilden en liten stund. Därför att huvudpersonen ikväll är återigen Överste Bill Black. Han som har gjort, gått väl över 30 år inom det amerikanska försvaret, blev överste. Han blev också jurist inom försvaret och så kallad militäråklagare. Han har gjort tusentals ärenden och har en stor erfarenhet såklart utav vad som gäller inom försvaret i USA. Det har han ju backat på dessutom med kunskaper om det politiska livet eftersom han har varit verksam som senator bara tills för alldeles något år sedan faktiskt. Det är en kille som vet vad det är som händer och sker inom det politiska livet i USA. På ett sätt så tror jag väl kanske att en hel del jänkare tycker att han är, men hörru du, vem sida är du på egentligen? För han berättar ju sanningar som jag tror att många amerikanare helst vill att vi inte ska veta. Men det är klart att vi ska veta det och det får vi utav honom. Men ni får också lite stötta och hjälp utav SA 70 som lägger ner faktiskt ganska mycket knäck på det här med att få det översatt så att det blir lättare att förstå. Nu talar inte han alls otydligt, men jag vet att texter under det underlättar väldigt. Men jag får väl också säga att det är både tidsödande och man får faktiskt betala på det här programmet som jag använder. Så att om du skickar en stöttande tanke till SA 70 så blir jag naturligtvis väldigt glad. Och det är det faktiskt en hel del som gör och jag bockar och tackar i varje program. Jag hade gärna velat haft en liten specialavdelning så jag skulle kunna tacka er personligen och vid namn, men det kanske är så att de flesta vill vara anonyma. Jag vet inte. Men i dagens avsnitt så är det ganska otäcka saker igen som översten, senatorn, juristen Bill Black pratar om. Därför att vi vet ju att det är ett vapenskammel som pågår i Europa, i hela världen, som ju är väldigt svårt att förstå. Vi som har blivit lite äldre nu och levt igenom flera av de krig som som alltid USA har bedrivit. Det började väl lugna ner sig först under Trump, för han startade ingenting och han var ju uttalat att han vill ju begränsa både NATO och se till att inte USA skulle vara den här världspolisen som ska springa omkring och dra igång eldar överallt. Visst finns det konflikter, visst finns det bråk och tjafs och krig runt om i världen och vi vet var. Men varför ska jänkarna dit och hålla på? Låt dem lösa det lokalt. Det vore väl bättre. Den ståndpunkten jag tyckte faktiskt en gång i tiden att, men det var nog mer baserat på att 2 gånger så har ju liksom USA räddat arselet på oss. Första världskriget och andra världskriget och de var otroligt ovilliga att gå in i andra världskriget. Men till slut så blev det ju efter Pearl Harbor och Japans anfall så fick de nog. De var inte rustade för att gå i krig då. Nu är det en helt annan teknisk standard, även om det sägs att mycket av det ramlar ihop inom det amerikanska försvaret. Det vet jag inte, det påstås från olika håll. Men det är klart att om man lämnar kvar 80 miljarder topputrustning i Afghanistan, som den här gaggige bidén gjorde, att man inte tog med sig det, eller åtminstone förstörde det, det gör ju en otrolig obalans i vapentillgången i världen. För ingen är väl så naiv där ute som man tror att inte de här afghanerna, att de gör någonting med alla de här vapnen. 80 miljarder dollar blir kvar. 80 miljarder. 800 miljarder kronor. Hur många pang-pang har vi i Sverige som kommer upp till det värdet? Jag är inte ens i närhet. Och amerikanerna, främst demokraterna, har ju nu röstat för att man ska in med 40 miljarder dollar till i det här proxykriget som pågår mellan Ukraina och Ryssland.
Alltså det är väldigt komplicerat, men när jag först hörde talas om det här med proxykriget och började tänka till lite grann. Ja men tusan, så är det ju. Så är det ju. Det är ju de två stora grabbarna på varsin sida som fightas. Och så går Sverige in och är vapenleverantör. Sverige är i krig. Ja, vi har inga soldater på backen. Har vi inte? Är det säkert det? Vi har inte en enda rådgivare som åker dit och visar hur de här pufferna funkar. Eller? Det tror jag vad jag vill på. Frankrike har ju faktiskt avslöjats med att de har väl en 40-50 man som är innanför och hjälper Ukraina. Vad tycker fransmännen om det? Hur började kriget i Vietnam en gång i tiden? Ja, först och främst var det tillbaks på 50-talet när fransmännen var där och härjade. Det må ju vara en sak. Men sen så kom ju på 60-talet så började då jänkarna igen visa intresse för det. Man skulle bekämpa kommunismen. Att bekämpa kommunismen är väl i och för sig en god sak, men jag tror att man ska välja mål och medel och tid och plats. Eller vad tror du? Var man där då med massa bombplan och tanks och grejer från start? Nej, inte var man det. Man var där med så kallade advisors, rådgivare. Tränade den lokala militären och gerillan för att de ska kunna slåss. Sen blev man djupare insyltat. Och så ledde det då till massvis av dödsfall på båda sidorna. Jag tror att det gick åt 55 000 unga amerikanska pojkar, soldater i kriget, och naturligtvis mångfald fler på den vietnamesiska sidan. För vad? För feta, korrupta, maktgalna som sitter och sörplar i sig champagnen och kaviaren och låter andra göra skitjobbet åt dem. För makt, för kontroll, för makt. Apropå kontroll och makt så såg jag faktiskt bara häromdagen väldigt störande bilder från Kina. Kontrollen av människan där nu är ju så total. Jag kommer tillbaks till den här serien som jag pratat om flera gånger. Handmaid's Tale. Det finns ju ingen som kan vifta på ett ögonlock där utan att kontrollbroder-maffian ser dig. Så är det i Kina också. De har en ohygglig kontroll över den lilla människan. Den enda platsen som man faktiskt inte har sina hemliga kameror på, men det lär väl ändras också, ja det är på olika toalettinrättningar. Så att på de här toalettinrättningarna där har man alltså börjat upptäcka regimfientlig graffiti. Man vill ha frihet. Man säger vad man tycker om diktatorn i Kina. Och det är under stor risk, väldigt stora risker. De som blir haffade för det, det är inte bara en liten smäll på fingrarna och en böteslapp inte. Det kan sluta i stort sett hur som helst. Det är, de som gör det visar stort mod. Men de visar också tydligt vad det är för regim vi har i Kina. Västvärlden verkar tävla med sig självt om att destruera hela sin civilisation. Vi har det ena vansinnet efter det andra. Jag ska inte gå in på alltihopa här för då blir det alldeles slut på det här programmet. Men ni vet nog precis vad jag tänker på. Finns detta som alla pratar om i VUCA väst, finns det i Asien eller framförallt i Kina? Nej, det gör ju inte det. Eller i Afrika för den delen. Springer man omkring och har olika saker för sig som är så jätteviktigt i väst. Nej, det gör man inte, och vi borde nog alla fler fråga oss lite, varför sker inte det där? Men i väst, USA är ju bindgalet nu, men tätt följt av Europa som ju inte är mycket bättre. Ja, det är väldigt oroande det hela. Men Överste Black så. Idag så pratar han igen om det som kanske är det som ju alla säger är varför vi har det som vi har det. I problem med prishöjningar, brist på varor och så vidare. Kriget mellan Ryssland och Ukraina. Varför kan det inte få ett slut?
Lyssna på överstens analys och vilka människor han hänvisar till. Jag vet väl lite grann innan, men faktiskt så tappar man hakan inför sådana här uppgifter. Och det här är ju inte taget från någon lösryckt YouTube-entusiast som är ute och kan beskyllas för att driva propaganda åt ena eller andra hållet. Det här är en djupt kunnig, mångårig militär och politiker och jurist som berättar om vad han fruktar för. Och då så säger någon att militärer, de vill väl ha pang, de vill väl ha krig. Ingenting kunde vara en större missuppfattning, säger jag. En riktig militär, den högste generalen, han ska vara den största pacifisten av alla. För att den som är mest välutbildad i det här med krigets konst eller teknologi som det väl enbart är idag. Tänk på alla dessa mångmiljardbolag som producerar vapen, teknik, flygplan, elektronik, vad du vill till försvaret runt jorden. Vilka oerhörda summor det är. Tänker de på att det här som vi bygger kommer att användas för att slå ihjäl folk med? Nej, de tänker på profiten, de tänker på vinsterna. Skulle det vara en förlust för jorden om hela krigsindustrin försvann? Nej. Skulle människan sluta slåss? Nej. Men man fick kanske gå tillbaka till träpåkar och nävarna då, jag vet inte. Men att krigsindustrin, lobbyn runt hela världen, att det är mer eller mindre de som bestämmer var det ska bli någonstans. Som det ska bli ofrid och människor ska mista sina liv. Det kan vi nog vara ganska ensamma om. Att Trumpen var så oerhört hatad och impopulär i stora grupper av motståndarna i USA, det var ju just för att han var emot krig. Han ville inte ha något. Men samtidigt så hjälpte han ju till att bygga upp och modernisera sitt flyg, sin flotta. Men det är ju det som försvaret, jag är inte emot försvaret, klart vi ska ha ett försvar, Sverige ska ha ett mycket starkare försvar. Men försvaret är ungefär som du tar ut en brandförsäkring på din kåk. Du ska ha ditt certifikat, ditt brandförsäkringscertifikat som du stoppar ner sen i lådan och förhoppningsvis aldrig behöver använda. Ett starkt försvar ska vara så avskräckande så att du aldrig behöver sätta det i bruk. Så var vi faktiskt en gång i tiden, 60-tal exempel, då var vi busstarka militärt sett, proportionerligt till vår storlek. Ja, men nu är det alldeles strax så är det mellanårsval i USA och demokraterna är desperata för de ser att det håller på att gå att fanders åt pipan med det. Och det kan man ju förstå med de kandidaterna som de ställer upp. Men jag är fortfarande liksom väldigt förvånad. Därför att man säger att Biden inte har några supportrar. Han har stöd av 40% av befolkningen. Han lallar runt. Han vet inte vad han är. Han vet inte om han går ut. Han vet inte vad han sa för 5 minuter sedan. Han blandar ihop syrran med hustrun. Han gör liksom såna här gaffs. Han gör såna här totala åldersrelaterade felsägningar och minnesförlustsbludder. Det gör han ju dagligen. Alla blir vi gamla och det får man förstå, då ska man ta hand om dem. Men inte ska de vara presidenter och ledare av den fria världen som ju man säger att den amerikanska presidenten är. Det är oerhört oroande. Jag ska inte lägga ut hela texten som nu Överste ska göra. Utan jag säger tack och på återseende nu och kopplar in Översten. Och som sagt, jag är jättetacksam om du också trycker på prenumerera, gilla tummen. Och glöm inte lilla klockan så att du får aviseringarna. Ja. Mina damer och herrar, överste Richard Black, mannen som vet vad han pratar om. I'm Senator Dick Black. I'm happy to be here with you this morning. Let me get right into this. Here's where we are now. There are influential Republicans who have begun calling for reductions in aid to Ukraine and also for immediate peace talks to end the war. President Trump
has called for talks, and he says we have to avoid being dragged into World War III. He said the war never would have happened under his watch, but in any event, he wants to end it now. The Pope has called for negotiated, peaceful solutions to the war, and we had a fairly dramatic announcement. Former Congresswoman Tulsi Gabbard, who very, very prominent in the Democrat Party and a presidential candidate, resigned from the Democrats, and she now denounced them as an elitist cabal of warmongers who are driving us into World War III. Republican Minority Leader Kevin McCarthy has announced that if Republicans win the House, that there would no longer be a blank check for money flowing over to Ukraine. He wasn't saying they were going to cut it off. He just said that it was going to become much more closely scrutinized. Elon Musk, sometimes the wealthiest man on earth, has tweeted a very excellent proposal for peace talks. I won't go into all of it, but it did include the United Nations moving into the contested areas and conducting binding referenda to let the Ukrainians on the border vote and decide, do they want to remain in Ukraine or do they want to join Russia? And when he made this proposal, the Russians very quickly said that they would agree that if the United Nations conducted a plebiscite, a binding referendum, that they would abide by the outcome, by the vote of the people, and that they would withdraw if that was the decision that the people made. On the other hand, though, the Ukraine angrily denounced any notion of self-determination for the people on the border. They know that these are Russian-speaking people, they're ethnic Russians, and they do not want to give them a choice of whether they want to return to Russia or remain with the Ukraine. Now, while this is going on the other side of the aisle, we have Democrat Senator Chris Murphy, and he said that he believes that if Republicans win either the House or the Senate, that they will cut off all aid to Ukraine. I don't agree with him. I don't think that's likely to happen, but he's trying to obviously whip up some interest from among the globalists who have a tremendous amount of wealth and power at stake in this war. Now, here's the thing. Strangely, when Joe Biden pushed through an aid package for Ukraine, just a massive spending bill that has $40 billion, half of it for actual weapons, not a single Democrat voted against this bill. Media Benjamin, the co-founder of Code Pink, a radical Democrat anti-war group, said this, quote, "We were flabbergasted that not one Democrat voted against the $40 billion bill for Ukraine, not even the Squad or the Progressive Caucus." At the same time, 57 Republican conservatives did vote against this massive bill of arms for Ukraine. So you can see which direction it is. The Democrats are all in for war. The Republicans are having second thoughts. They say it's time for caution. We can't afford to be spending all this money there. Well, looking at this stark distinction in the two parties, it smells to me like a political trap, and it really worries me a great deal. Now, it's just 2 weeks before Election Day, and Republicans at this moment have tremendous momentum to retake both the House and the Senate.
This is going to happen unless the Biden administration can pull off a very nasty October surprise to tip the elections. Now, the background of this is we've got Britain's Defense Secretary Ben Wallace just making a highly secretive, very extraordinary visit to Washington to talk with Secretary of Defense Lloyd Austin and White House officials about shared security concerns. So secret that they couldn't be talked about on the most secure scrambled telephone lines. There's a second defense minister, James Heppy, who said that the conversations with Wallace would be beyond belief. That's a strange way to put it, beyond belief, suggesting that something both militarily and politically explosive was being planned. The Russians just released intelligence indicating that they believe that Ukraine is about to detonate a nuclear dirty bomb. And I fear that what they're saying is correct. It would tie directly in to the elections taking place. And I think their plan is to execute a dirty bomb detonation that will throw radioactive nuclear material over a radius of several miles. I believe that the plan is a false flag intended to be blamed on Russia in order to inflame public opinion against Russia, just as the elections are about to be held, putting the Republicans on the defensive because they have been calling for peace. Now, it's important for everybody to just lean back and think of the logic of this. There's no circumstance under which Russia would do anything dramatic like this just days before the election. Right now, the party that is more reasonable towards them, in their view, is winning the election. It's got tremendous momentum. And anything that they would do would break that momentum and play into the hands of the Democratic Party, which is 100% opposed to Russia and probably opposed to its continued existence as a nation. So I think we face very, very perilous times. The Eurasian Times just published something. It didn't hit the Western media, but there was a very extraordinary event that occurred when a U.S. Ohio-class submarine surfaced in the Arabian Sea. This is a secretive submarine that's armed with 20 ICBM nuclear-tipped missiles. It was deliberately surfaced in a very public way, disclosing its exact location and sending a clear signal that the U.S. is now fully prepared for nuclear war. This is nuclear saber rattling at its highest level, and I believe it was done to inhibit Russia from responding to a possible dirty bomb attack with some kind of a major response to target Kiev itself. America's never been at greater nuclear peril than it is today. We certainly have madmen in charge both in the US and in the UK. We have very strange things happening in Britain where the Prime Minister was sacked just days after taking office. The English pound was plummeting. Suddenly, as soon as she left office, the English pound was up at a much higher level. And ironically, the individual who was fired for Lisa Truss's very, what they said, disastrous financial policies, is now the lead contender to become the Prime Minister of Britain. Very strange. We know that King Charles, one of the ultimate globalists, wanted Truss gone, and apparently he's got his man in. Something very, very
sinister seems to be happening there. And we see something similar happening in Germany, where Germany has announced that they know for certain that the explosions that hit the Nord Stream 1 and 2 pipelines were indeed sabotage. But they made this very strange statement. They said that for the sake of the well-being of the state, they will not reveal any other information. So apparently they know who it is. They cannot tell the people for fear that the people would become too emotional, inflamed, and it might not go well for Germany. Now, everybody in Europe is talking about the fact that this could not have been done without the okay of the United States. So we've got the German economy headed for a dramatic crash, and they are unable to tell the people why that should be. I think we all need to be very alert for things that may happen within the next few days leading up to the election. We need to be aware that logically, there is no way that Russia would do anything that would upset this election at this time. So I wish you all the best. We're faced with a very risky time. Thank you for having me on this morning.